Hej, välkommen till kanalen Var redo. Jag är ute på en liten skogspromenad och med mig så har jag den här. En liten ficka, om man ska säga, en liten ryggsäck. Den heter Berghaus MMPS Organizer Plus Pocket. Och den har axelremmar som man kan ta av. Och de här dragkedjorna kan man använda för att dra fast den här på en större ryggsäck. Och det är de här ryggsäckarna som ingår i det här MMPS-systemet från Berghaus. Jag köpte den här lilla fickan eller ryggsäcken för ett gäng år sedan nu. Men jag har inte använt den särskilt mycket. Och jag har liksom inte riktigt förstått vitsen med det. Jag har liksom inte haft någon användning för det. När vi ändå tittar på baksidan här så kan vi se att här finns det fästen som är någon slags typ mollefäste liknande. Man kan sätta det här på mollefästet och på ryggsäckens framsida. Eller så kan man använda de här kedjorna, dragkedjorna då, för att dra fast den på sidan på ryggsäcken om man vill. Och som sagt, de här kan man ta av eller stoppa in i den här ryggsäcken. På framsidan så finns det en tunn, lång ficka sådär, som rymmer A4-ark ungefär i storlek. Och sen så är det kraftig dragkedja som det brukar vara på de här ryggsäckarna. På den här sidan så har man lite nätpåsar och de går att ta bort om man vill. De sitter med kardborre. Jag har 1,5 liter vatten här idag. Så här lite batterier och kameragrejer här, en påse. Här har jag batteriladdare, powerbank och lite såna här laddkablar. Här har jag ett litet kök som jag kan ta fram på en gång. Smörgåsar. Här finns det en schysst kartficka. Det tycker jag är kanske den bästa grejen på hela ryggsäcken. Och de här går att ta loss då. De sitter med små karbinhakar av plast. Så vill man ta ut den här kartfickan så kan man göra det. Och det är sån här seg, mjuk gummiliknande plast. Sen är det 2 stycken tunna fickor här. A5-format ungefär. Och sen är det, jag vet inte om man ska kalla det för molle kanske typ. Men med sån här resårband. Och här vet jag inte riktigt vad man skulle kunna sätta för någonting. Jag satt en morakniv eldris här. Här är ju då små ficklampor. Tändstickor. Sådana här servetter för att rengöra glasögon eller linser med. Eller alltså optiska saker. Här är en också en sån här ficka. Här är den här fickan går hela vägen ner. Och här är ett sånt där skrivhäfte som man kan se då hur stort ungefär det är. Plats för 3-4 pennor. Här kan man stoppa i, det har jag gjort själv då. Det är vanliga plastfickor som jag har satt i, nyttjat hålen och de här snörerna här för fästena. Kan man sätta i några sån här plastfickor. Och här har jag en iPad som är lite större variant då. iPad Pro. Den får plats precis. Man kan även ha en bärbar dator här som passar då.
den här ryggsäcken, den väger 1,3 kilo, 1300 gram. Och den rymmer ungefär 12 liter säger de. Men jag vet att Berghans brukar skarva lite. Så jag ska säga kanske 10 liter om man ska vara schysst. Och då får man sedan räkna bort volymen som det här tar. Eller kanske 12 liter om man tar bort innanmätet här och inredningen. Men alltså det är inte särskilt rymligt. Och den här väger alltså drygt 100 gram per liter som man kan förvara i den här ryggsäcken. Så den är ju extremt tung att ha som en ryggsäck tycker jag. Jämfört med en större ryggsäck då. Sen är det lite vadderat här på insidan också i kanten. Så om man har någonting som är lite känsligt så får det lite skydd där. Det här är ingen ryggsäck som man är ute och kampar med precis. Utan man ska ju ha behovet av att ha med sig små saker. Alternativt papper eller kartor och sådana saker. Pennor och miniräknare och sådana saker kanske. Olika typer av teknik. Jag skulle kanske kunna tänka mig att ha den här om jag skulle ut och filma mycket. Och ha med typ manus och batteriladdare. Jag kanske skulle kunna få i drönaren här i till exempel. Och kamera och batterier och laddare och sånt. Och sen kanske ha karta och, ja, och lite sån här stöddokument. Vad man nu behöver för någonting. Annars kan jag tänka mig att i militära sammanhang så kanske någon stabspersonal som har mycket administration och sådär. Kanske kan ha nytta av en sån här. Priset i nuläget är ungefär 1000 lapp eller lite drygt. Beroende på. Men vad tycker du att jag skulle kunna ha i den här ryggsäcken? Och på vilket sätt tycker du att jag skulle kunna använda den? För jag har nämligen haft den här flera år och knappt använt den alls. Därför att jag ser inte riktigt poängen med den. Jag tycker den är för tung. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp, skriv gärna en kommentar nedanför.
Vad tycker du att jag kan använda den här väskan till, ryggsäcken? Skriv gärna. Och prenumerera gärna på kanalen, kommer mycket mer. Ha det bra. Hej.